Och som i den boken så var det väldigt mycket mer text från början. Men sen så när jag började göra bilderna så tog de över på något vis och texten krympte och helt otroligt faktiskt. För jag tycker att bilderna säger nästan mer än texten där ju i boken.